Overlæg mig, undskyld. Vil de vide, hvorfor jeg elsker dem? Idiot. Stakkels. Ja, for deres skyld er jeg faktisk begyndt på aftenskolesvensk. Det er rigtigt. Hør bare. Ja, det er en tekst fra oktober 1943, men jeg kunne godt tænke mig at vide, om accenten er korrekt. Det lyder sådan her. Vend din fiskekütter och segla tillbaks till dansk hamn. Det låter väldigt. Eller Bohall. Kanske man kan få höra ett begåvat inlägg för en gångs skull. Vill Dr. Helmer ha lite läckert smultronstottar? Ja, den är med jordgubbar och grädde. Ja, det är stickans namnedag idag. Ja. Har Dr. Helmer dykt upp? Jag älskar dig. Ja. It's a funny kind of feeling and I don't know what to do. Friday night is in my beer and I must be with you. This chicken coop office doesn't help deflate this surgeon. It's not like this has never really happened here before.